Kvällens föreställning utspelas på en bar i en hamnstad på 30-talet, eller 80-talet. I baren som just öppnats för kvällen befinner sig den åldrade filmstjärnan som inte riktigt förstått ordet glamour och strippan som publiken applåderar om hon behåller kläderna på. Och servitriserna som slåss om kunderna och ägaren själv som tror att han sett allt till ikväll. Det förflutna och framtiden passerar revy i baren. Carola, Garbo, Therese, Liza Minnelli, Boy George, Marlene, Linda Evans och John Collins från Dynastin och onda spöken från det tyska tusenåriga riket och många andra. Ich bin von Kaffee auf Liebe eingestellt, denn das ist meine Welt und sonst gar nicht. Das ist